Du är första namn på Kristdemokraternas nomineringslista till Europaparlamentet. Hur ser du på förtroendet från medlemmarna och nomineringskommittén? Alltså jag är väldigt stolt och tacksam över det förtroendet som medlemmarna och nomineringskommittén har visat mig. Så att med det i ryggen så ser jag verkligen fram emot att driva en stark valrörelse tillsammans med resten av partiet här fram till valdagen 2024. Vilka är Kristdemokraternas viktigaste frågor i Europaparlamentet? Att våra allra viktigaste frågor skulle jag säga är att både se vad vi ska gasa och vad vi ska bromsa, om man säger så. Vi måste bromsa alla de beslut som tas för att öka EUs överstatlighet, att öka en redan svällande budget. De bitarna måste vi dra ner på. Samtidigt så måste vi fortsätta att stärka det EU ska göra. Och det är att vara en stark kraft för den inre marknaden. Vi kommer att prata mycket migration och yttre gränser under mandatperioden som kommer. Men arbetet med mänskliga rättigheter på global nivå, inte minst vad gäller situationen i Kina, är otroligt viktig. Och där har vi många olika delar. Vi tittar på Hongkong, Tibet, Xinjiang, Taiwan, men också nu Mongoliet. Vilka är de största framgångarna för dig och Kristdemokraterna under din mandatperiod här i EU-parlamentet? Jag skulle säga att hittills har det varit både ett framgångsrikt bromsande, men om vi tittar på det vi har gjort så skulle jag säga att terrorlistningen av revolutionära gardet är väldigt, väldigt viktig att vi fått igenom. Att vi har fått igenom ett erkännande av folkmordet på uigurerna i Xinjiang-provinsen. Men också när det gäller det som kanske inte påverkar lika många människor men ändrar deras liv radikalt, är det kravet jag lyckades få igenom på ett stängande av institutionerna för funktionsnedsatta i Nordmakedonien. Så det är några frågor. Vilka är de största styrkorna att vara medlemmar i EU för Sverige? De allra största styrkorna är att ensam är inte stark. Det är en myt. Vi är starkare tillsammans och vi har sett under den gångna mandatperioden hur viktigt det har varit med det samarbetet vi har vad gäller energi, vad gällde vaccin, smittspridning under pandemin och också nu det totala samlade stödet för att kunna hjälpa Ukraina och därigenom också hjälpa oss själva. Så vänder vi på frågan, vad är det farligaste för Sverige att vara medlem i EU? Om EUs överstatlighet växer till en helt okontrollerbar nivå där vi inte längre kan besluta på nationell nivå och ha kvar vår nationella kompetens, det skulle vara förödande. Därför är det arbetet viktigt. En sista fråga. Bör Sverige gå med i eurozonen? Det är en fråga som kommer att bli väldigt viktig tror jag i riksdagsvalet 2026, för det är ju då den frågan diskuteras. Men jag ser själv i dagsläget ingen anledning till att gå med.